my god! Whoa! Oh my god! Hey yo YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska ni få se den sjukaste playen i Fortnite ni någonsin sett. Jag lovar er, det är en zipline och det är headshots och det, ni måste se färdigt på hela videon, det är så jävla fett. Innan vi drar igång, tumma upp videon, klicka på prenumerera och klicka på ringklockan. Vi är skitnära 100 000 följare. Prenumerera på min kanal, kommentera under gärna vad ni tycker om playen med. Gillar ni det jag gör, använd också gärna Kevster under support creator, speciellt nu innan det är nytt battle pass snart. Så innan ni köper battle pass, glöm inte att använda Kevster under support creator, det är viktigt. Det är gratis och jag blir skittacksam. Nu rullar vi video. Så det är många nu boys, så vi gör vårt bästa, försöker ha så kul vi kan. Du är ensam. Nej, vänta, hej, det är en till som skjuter mig. Är det knock här? Knockar på taket. Ett HP på taket. Nej, ett HP också. Död på taket. Kan man rätta mig? Jag kommer knocka. Jag kommer så fort jag kan. Det kommer en båt nu, det kommer en båt, helikopter med nu. Hallå, eller? Skyddar. Jag behöver ett bandage. Okej. Här fast. Trillade han ner? Kanon, jag måste heala, boys. Ja, kan någon skydda mig? Är det då? 8 sekunder, grabbar. Jag kommer sen. Foxamod, 4 sekunder, boys. Snyggt! Nice, Ossie boy. Ja. Yeah. Hela kung. Ressar ni boys? Så ja. Det var bara dem eller? Ja. Det ligger en skar här, eller ja, jag vill ta dem. Hallå Mr. Shadow, hallå Kevin. Ja, hur många fyller kidsen? 10, 12 fyller ni grabbar va? Ja, Emil fyller 10 och ni andra fyller 12 ja. Nice. Vilket helikopter har jag? Jag hör helikopter. Ja. En suppress car här. Ja, någon heavy sniper på, mot mig. Den kommer, den är vid risky wheel. Ja, ja. Den åker in i väggen. Oh, shit, shit. Vi borde maxa den om vi kan sen. Ja. Mm. Och den där legendary press car skulle jag vilja ha. Vill du köra den? Okej. Okay. Det här är shopper boys. Du kan ta den här. Maxa den. Nice. Bra. De dog inte. De är en 24 bit. De har skadarna och grapplar. Har de det? Ohoho! Vi dödade dem boys. Kom igen nu. Pusha grabbar. Den går en försiktig var förresten. Jag får skadaren. Knockad. Död. Nice boys. Jag har grapplar. Kan jag få grapplar? Legendary pump hade de tydligen. Nice. Ni kan ta skaran. Vill ni byta skar mot Midas eller? Jag kan. Och kom här, man kör då. Bort med folk. Där. Maxa dem. Maxa dem, maxa dem. Vi måste tillbaka och fixa grejer boys tror jag. Jätte, det laggar jättemycket för mig. Det är folk bakom mig. Ni kan ressa. Varför laggar det? Jag fattar inte varför jag laggar. Jag har inga med. Ja, japp. Men varför folk inte har med? Alltså laggar ni med grabbar alla? Det laggar för mig som fan alltså. Jag dog bakom väggen tydligen. Alltså spelet FPS droppar som fasiken alltså. Laggar ni med chatten när ni spelar eller? Jag dog bakom väggen. Så att jag vet inte vad som hände. Jag vill säga att det snackar mot mig. Man måste höja med att jag typ inga med. Oh jäklar, någon träffar mig med den gillet inte. Oh my god.
Det är jättemånga folk här. Det är jättemånga folk här. Ah! Ah, bra. Nej. Ni får ressa han. Ja. Jag kastar granat. En åker iväg. Jag slutar skjuta på han. Hallå, det laggar jättemycket för mig. Sol, Suleiman, Abbe, tack för att följa oss. Kom igen nu boys. Kan jag få lite shotgun? Jag har 55. Det finns minus här. Dör den. Det kommer en till. Det kommer en till, Ossie boy. Jäklar, okej. Han är dinkad två gånger. Han har en kil eller? Jag droppade en mini till... Det ligger en 6 minus här. Boys. Här. Om någon flyger med mig. Jag kommer. Jag håller på att ta ett medkit. Vad är de? Okej. Var det launchen där? Slå ner trädet. Nej, skjut inte till trädet. Okej. Jo. Det funkar också. Det gör det. Jag kan ta dem. Jag fattar inte varför mitt spel laggar. Alltså det är lite konstigt. Rocket ammo, jag har 6. Där ligger det boys. Nu måste vi in i zonen grabbar. Kom här. Jag kan inte ta dem. Jag kan bära dem. Jag tar launchen som är här så kommer jag in. Hur många kills? Jag har 2. Jag har 5. Kevser, jag är Kevin. Jag har vad för någonting? Kills. Jaha, jag har 6. Grabbar, huvudsaken är att vi har skoj boys. Alltså man spelar ju som ett lag. Så även om någon har 20 kills och någon har 2 så är det viktigt att ha kul grabbar. Så är det ju. Vi vinner ju som ett lag och vi förlorar som ett lag, eller hur? Mm. Ja. Så fokusera på kul och så gör vi vårat bästa grabbar. Hur mycket möts har ni? Jag har typ 1000. 500, 400, 900. Jag har 200, 200. Ska vi lasra helikoptern? Jag kör. Lasra! 159 och 4. Lasra, ni måste fortsätta skjuta om vi ska ha en chans. En räcker inte att skjuta med. Jag såg inte på det, för det var bakom ett träd. Ja, det får du köra. Längst bort. Det kommer folk bakom oss. Vänd håll, grabbar. Det är 3 helikoptrar. Jäklar. Jag är överallt och ingenstans. Spring iväg, Ville. Kan inte. De är bakom på sidan framifrån. Kom hit. Aj. Jag kommer. Minigun. Vi kommer. Vem hade grappler? Han finishar. Ja. Det är Ossie. Han finishade. Vart med dem? Han är minigen. Var står de? Oh, jäklar! Nej! Fan, jag behöver typ komma upp på tår. De står här och kämpar här uppe. Och de kommer upp. Jag kommer ner. Nej. Här är det. Akta bakifrån också, Kester. Bygg in här. Med sten. Om vi tar sten. Jag tittar. Jag ska bara... Har du ingen bara... Vänta, vänta lite. Inga mät. Jag kommer här, Kevin. Kevin. En i 110. Knockan en. Bra, Kester. Men de är döda. Ja. Ni hinner kanske rösta mig i sånt. Behöver du mini? Ni kanske hinner rösta mig i sånt. Jag ska testa. Nu kommer stormen här. Tack så mycket, MS pappa. Påminn mig i helgen så kommer jag skicka över planschen, okej? Okay? Jäklar! Oj. Okej, de lasrar mig då. Jag är död, vänta. Ja, jag är död också. Är det där? Men varför pushar du in? Är du trög eller? Vänta lite boys. Han finns där. Jag försöker ha en minis här.
Jag är låg. Ja, men. Det är sjukt. Det är kvar. Jag lever inte bara. Nej. Jag fick med en C4. Bra kring. Det är bra för dig. Det är ju ett hopp, det är bara två. Alltså. Va? Är det bara jag kvar? Ja. Spännande. Ja, då jag ser C4. Bra. Han rättar, han rättar. Han rättar där inne i sanden. Den här men inte. Vad är era kort? Där lägger mig. Där ett. Och mitt är uppe, mitt är uppe. Eller typ nere, eller ja. Vart är ditt? Mitt är där nere bakom, det är bakom dig. Fem, fyra, ja. Ah, jag hittar inte det, sorry. Alltså, jag ser inte det. Jag ser inte det, boys, alltså. Nej. Jag laggar. Ja, jag såg inte det, sorry där. Vi kommer köra en till ändå så att det är lugnt. Ja, det laggar med gliden. Fan att jag inte såg det, jävla skit. Ressar de sina polare nu? Nej, jag tror inte de gjorde det. Ja, det är gött. Hinner jag ta grappler av han eller? Undrar hur ont stormen gör. Nej, jag tror den tar 10. Han hade inte grappler. Han tar 5. Eller? Han tar 5. Ja, det gör den. Aj, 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 aj. Stod du? Nej, det är lugnt. Nej, han har 10. Ta droppet där till höger. Ja, den tar 5, tar den. Okej, boys, vi ska se. Det är bara 4 personer kvar. Undra om det är ett lag. Och jag har 5 HP, spännande. Jag hinner inte ens ressa någon ändå, så att det är bara jag mot 4, boys. Ja. Andex, jag spelar med tittare på deras födelsedagar. Oj. Bra, Kevster. Kevster Kärgar. Ja, precis. Har du som titeln? Fan, jag behöver HP, alltså. Jag har 80 byggen. Jag har 90 bygg, boys. Okej, okay, kolla nu, boys. Vi kommer dra upp. Och så kommer vi ta zipline. Och så kommer vi zippolina dem. Okej, okay, boys. För jag har inget bygg ändå. Så att det är kört att försöka ta dem på annat sätt. Men om du vinner denna, Kester. Ja. Ja. Ska vi köra 2 till då, eller? En till hinner vi i alla fall. Jävlar vad de kampar. Vad fan är det sista droppet här? Dör inte. Nej, bra. Jag tror om du tar det droppet så kommer de pusha. Dra åt helvete! Vad var det där med jävla playchatten? Nej, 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 in i zonen! Kom igen!
ta hela vann. Wow! Oh my god! Synd att jag inte fick den fjärde! Dra åt! Alltså, oh my god! Hade jag fått den sista? Oh my god! Jävlar! Att jag inte fick den fjärde, vad jag var nära att få han också! Det var ändå sjukt snyggt, men jäklar! Oh my god! Sönder alla!